Så vi sitter här, har redigerat videon, eller ja, det är egentligen kvällen, samma kväll som jag hade redigerat videon om garaget då när vi byggde ut det. Så gjorde vi den lilla MTV Cribs-grejen där i början. Som jag tänkte att jag skulle ta med lite bloopers i slutet av videon på liksom, ja, när vi failade. Och så glömde vi det. Så tänkte jag bara, fan alltså, det är så jävla tråkigt. Vill jag med det? Det är skitkul när man failar. Så det kan vi göra lite video bara när, på alla failsen från den videon. Eller från själva den sekvensen egentligen bara. Så det som var kanske 20 sekunder videon. Det tog säkert en halvtimme att filma det. Och nu när jag klippt ner den bloopers-versionen så den var 2 minuter lång. Men skitsamma, här lite bloopers nu från den videon. Men det sa vi inte. Välkommen till mitt crib. Det här är min toalett. Det där var det. Du, och du bara filmar för bandslar. Vad fan är det? Häng med. Du är beredd. Ja. Vänta den här. Vem? Det var ju för fan. Nu startar. Vänta. Ja. Så. Ja. Nu är det så bra. Får hänga ett spännband. Ja. Ja, nu så, nu så. Ja. Men du får fan. Ja, har vi inte. Vad är det då? Jo, fan, fan, vi är så lugnt. Ja, ja. Det kommer ju låta som en konservburk. Du får ta om det igen. Jag tänkte att det var sånt som bra. Okej. Fan vad jag vill. Ja. Ja. Kansi, kansi. Ja. Så jag kan inte ens skratta till. Nej, jag tar bort huvudet. Nu är det igång. Här har vi kök. Här har vi kök. Och här inne, här sitter chefen. Nu kommer jag. Nej, det var inte sant. Är du redo? Du är ny för få. Ja. Den tar vi då. Vänta! Nu är det dags med att gå. Så det är därför detta här blev lite kortare video, bara för att detta är egentligen ingen riktig video, utan jag bara tänkte att jag ville ha med bloopersen. Så att, ja, ses nästa video, hej!